Det här är mer riktigt bra. Is that sukiyaki special set? Oh, it looks good. Thank you very much. Inte helt så. Let's see what they got here. It's Jag delicious. ser ju på bilden. Jag ser ju någon helt annan smak. Ja, det smakar lite. Couple gyoza. Whoa, Wagyu beef here. This is good. With the rice at the bottom. The strawberry dessert. And also a kimchi platter. But this ramen, Kolla den här. Mycket you gotta take a look at this ramen. It's like thick white broth. Wow, it's creamy. It's got onions. It's got beef on top of it. I'm gonna dig in. Review of this. Picture. Alright, let's dig in. Det var det, ja. Det känns så som att det ska bara flyta med. Ja, jag tror det. Det kommer inte vara det bästa det blir publicerat, men det är fortfarande någonting kul och spännande i det. It was the heat was perfect. So two was thank you for your help. Thank you. Sen har vi då... Let's try this. Vi ska väl göra McDonalds. Jag tycker det är väldigt nice att göra ett sånt. Med kamera eller med telefon? Kameror om det går och telefon om det måste. Alltså, det bästa är väl att försöka kunna... Man kan äta något. You know it's legit because when you eat beef, usually it's kind of stringy because of the protein. Om det inte finns någon utservering där. This is melts in your mouth. Like, the texture is uniform, so there's no stringiness. When you chew it, it kind of melts in your mouth. Man, let's try this gyoza. Take a look at this. Det smakar med kyckling. Jag tror det är samma med hettan. Det är så bra med hettan. Very crispy on the outside. Very well done. The filling is not salty, which I'm surprised it's not salty. Jag tycker vi gör det med fan. Den här god. Är det syrligt? Lite, men inte mycket. En härligt frisk sötma. Some kimchi here. Och fruta. Jag älskar kimchi Är det? Yeah. The noodles are al dente. Alltså? Perfect amount of shape. Godare än bagel och allt. Ja, typ. Little bits of beef on top. Jag gillar typ lite mer såhär, när det är lite mer snabbmat. Again, I can't explain to you. Sådana fancy pansy med någon konstiga But there's no meat fibers when you chew Wagyu beef. There's no meat fibers, like there's no stringiness. It just melts. You know, like the texture is just like almost like Play-Doh. Men de kan göra det. Sen har vi då onsdag. Vi behöver åka runt 19 snarare. Vi vill inte spela in hur mycket som helst på onsdag. Men vi gör lite dumping på onsdag i alla fall. But the thing is, it's not salty, which I really like. Like, yeah, there's a lot of sodium in North America ramen. This, you can tell it's like bone broth. Back to this Wagyu beef. Let me see. Ja, det tror jag inte. Värde att åka till olika som Like five chews in this cup. samma sak. Men det som är så det kan du få. Oh my god. You're supposed to slurp your ramen, mix them out. It's polite. Because you want the flavor. You want the flavor of the ramen. When you suck the air in and make that noise, it's actually polite. Compliments to the chef. Lite mycket effektivt. Ja, det är så. Oh my goodness. Look at those noodles. Tänk dig alltså, om du ska till det här flygplatsen och så. Vad sa du? Det känns som att om man får vara lite realistisk. Ja, det får man. Det kan helt glömma att vi kommer filma. Rice at the bar. And the rice is good.
I don't usually eat carbs, but Ja, men, jag tänkte så här. Jag gillade dem så bytt. Till perfect. mobil typ. Eller lite donken och börja med mobil istället. Det finns ganska många donker här i närheten. Ja, fast det, eller att man säger det. Sätta sig utanför. Ja, exakt. again, let's try Det tycker inte jag är last något piece of problem meat that you egentligen. gave me. Alltså få ännu mer stadskänsla av tårtan. Liksom. Det behöver inte vara dåligt utan det är gärna. Det är ett program sen när man klipper ihop. Just the green onion and ginger inside, but not overpowering. Att man får alla de länderna. It's very mild. It's almost like neutral. It's like a Man ska ha en så här återkommande grej. Exakt så. Vad har du mist för of idé? ginger. You know what I'm saying? Like when you breathe in, you can taste the ginger and onion, but it's not overpowering. Ja. Kind of like a side Alla note. lär ha sina Hard to lokala explain. specialties liksom. De får ju testa det bara. You know, it's like Det är väl en stor del you av have det like hela, men you know that flavored water. It's like strawberry or kiwi or whatever. It's kind of like that. You know, you have the water, but then there's slight aftertaste that the ginger and onion have. So it's like neutral at the beginning, and then you have the aftertaste. That's how these are designed. I don't know how they do it. Men det känns som att det är, eller det kanske Big Mac igen. I really want to drink this. Jävla lik pasta där. ja, jag har dåligt insatt på det. Umami. Kan man liksom, man vill ju landa i It's like a neutral flavor. You really taste the bone stock in there, but it's not salty. Ja, det är svårt bara i och med att det inte får filma på ställena. Att göra grejer som har... So I think they've done it right here. Back to the Wagyu beef. Ja, det måste vi få med. Jag tror jag är ganska strukturerat på att man får inte glömma de detaljerna. Nej. Very good. Oh yeah, I'm liking that. När man äter. Oh, that beef was good. I don't know, I guess it's the halal. Typ såhär Shibuya Square någonstans, bara sitter du där Ja, det och var äter tillbaka och bara... This broth, this broth står där. Det är helt broth right here, it's killing me. Eller det vore kul att sätta sig med stora bord mitt i, du vet, där alla människor går. Bara mat och folk runt om. Det är riktigt skit. Men det är svårt. Behövas. Ja. Det känns som att folk skulle säga att man suddar dem därifrån. Det är man inte över mycket trafik. Ja, verkligen. Det skulle det men det är kul att försöka bjuda in folk i om man är och testar eller så just där. Ja, innan man har ska vara som bryter. Ja. Dela ut. I mean, the set's a little pricey. And, Det är kul om man efter Canadian. kommer och bara vill but smaka man, lite. it's good. Jag tar nog ramen i fan. Ja, men så kan äta cheeseburgare eller tre cheeseburgare Inte det skickat. Men det är bra. That's a little weird fork spoon. It's like a yeah, it's like a spork. But I'm not wasting any of this broth. I'm drinking. I might even put my rice in there. Let's put some rice in this broth. I'm not wasting it. Jag tycker att det är något härligt i bara att landa. Nu i Tokyo och så här bygga lite Tokyo-känslan innan man går på Sockernätet. It's like the most flavorful Det är kanji härligt den musiken. you've ever had. Till Argentina, den musiken. The broth, though, I can't say enough. It's got a lot of savory umami flavor to it. There's it's rich, but not salty. Like you can drink the whole thing. You know, it tastes like the plain. It's like seasoned perfectly.
Usually when I have ramen, it's salty as fuck. Ja, precis. Ja, men det är väl nice. Det kanske There's ska a, ta någon bild från on en a whole new gemensam. level. Ja. Kanske bara att de står där. I don't know why you can't switch it there. Alltså typ kommer The du bowl is empty. Oh my god. Där jag står i samma typ av utsnitt. Oh my god, so good. Just den då kanske är bra saken Do då. you have a little dessert? Some sort of strawberry pudding? Let me see what it's like. Ja. Någonting i bakgrunden, en känsla från stan. Ja. I think it's tofu. Yeah, it's tofu with strawberry. Jag tror inte du behöver tänka att vi spela in i 2 timmar för den här. Jag tror att man ska vara ganska stolt på och just mest se vad det finns där. Det är kul. Ja, precis. I'm so glad I stopped at this place. I don't usually eat carbs. And I wouldn't pay $40 for a bowl of ramen, but damn, this is 4.9 out of 5 stars. And include Wagyu beef. Like without the Wagyu beef, it's $25. But yeah, you have to buy the set. Yep. Couple gyoza, Wagyu beef bowl, the ramen, kimchi, this little strawberry tofu dessert. It's like sweet tofu. They put like, you know, like that fruit syrup, like they put at the bottom of yogurt, kind of like that. Man, I gotta drink the rest of this. There's a couple drops left. Sen vill man ju veta vad folk tycker om de The thing is, finns där. they don't give you a lot. So usually they have a bunch of stuff on it, like, you know, the chasu and the egg. They don't have that here. It's just the broth speaks for itself. And you have the side dishes where you have your pork. It's in your gyoza, so they don't have to put the chasu on top. What can you recommend the lunch order? Well, Blah, blah, blah. I've talked enough. You guys watch me eat. Is Donken in India? I'm surprisingly not like. Oh, dude, usually I have like a sodium rush. My face will get puffy and then I'll feel thirsty for a little bit. But not this time. I did try the spicy ones, but maybe next time. When I'm in Shibuya again, I'll come here. This is like, those guys weren't lying on those reviews. It's 4.9. I give it 4.9 as well. So until next time, more food adventures. Yeah.